Som sagt så handlar den här sessionen om systemutvecklare.net-utbildningen. Och det är en tvåårig utbildning som ges i Varberg. Och med oss idag som representanter har vi Daniel och Paul. Så jag tänkte, skulle ni vilja börja med att presentera er själva kanske? Kör du Daniel? Det kan vi göra. Daniel heter jag. Jag läser andra året nu och är ute på min praktik i dokumentutbildningen. Så kommer jag från Varberg, bland annat surfare och tränar och grejer. Så jag vill inte vara med och se. Tackar. Och Paul? Paul heter jag. Jag jobbar som programmerare och som lärare på SUT-utbildningen. Och har ungefär 50-50 av min tid de sista 20 åren med utveckling och undervisning. Tackar. Paul, kan inte du passa på att berätta vad en systemutvecklare gör? En systemutvecklare är ett fint ord för programmerare. Det innebär att det här är personer som bygger nya eller vidareutvecklar existerande system. Man jobbar med kod och våra systemutvecklare på SUT jobbar då mycket med Microsofts miljöer som kallas för .NET och vi är fokuserade på webben. Att man har fronten och backen till webben. Därför att det är där jobben finns för tillfället. Precis. Så är det det .NET står för? .NET står för ett jättestort ramverk som idag är open source. Och där Microsoft har levererat i praktiken alla möjliga typer av programbibliotek som man kan använda sig av som grund för sin utveckling. Man har kommunikation, databas, webb, you name it, det finns där. Och det som är bra med Microsoft-system.net det är att det är språkoberoende och det är också miljöoberoende så att det går utmärkt att köra i Macen, i Windows, Windows Server, köra i Azure-molnet eller på Linux. Precis, men får man lära sig olika sorters programmeringstyper i utbildningen eller håller ni er till en? Vi fokuserar på objektorienterad programmering. Och då använder vi objektorienterad programmering både mot databaser och mot webben. Så att första 6 månaderna så lär vi oss programmera. Nästa 6 månader så lär vi oss databas och att koda mot webben. Okej. Då tänker jag ställa en fråga till Daniel. Hur ser en vanlig skoldag ut för dig? Just nu är jag ute på praktik. Så jag, då tar jag de uppgifterna jag har fått där. Ett ganska stort projekt. Försöker man kommunicera väldigt mycket med de andra i företaget. Så man bygger upp en bra produkt. Så det är systemutveckling, det är att man bygger grejer. Så då måste man ju se till att det blir rätt. Så man kodar, får resultat, visar upp det och så går vi och fixar det vidare på den feedbacken man får. Precis. Nu är det en vanlig skollag. Hur skulle det se ut om du inte var på praktik? Vi var i skolan. Vi hade föreläsningar 2 dagar i veckan. Så man var där hela dagen. Och så läxhjälp en dag där man behövde inte hjälp. Man behövde inte vara där, men det var bra att vara där. Och då fick vi framförallt föreläsningar först och sedan övningar senare. Så ungefär hela förmiddagen var det föreläsning. Och en bra bit in på eftermiddagen så gjorde vi uppgifter. Så
Och de andra dagarna så var det egen arbete. Trivs du på praktikplatsen? Ja, nu skulle jag väl säga. Det är ja. En bra lokal och trevliga människor. Härligt. Känner du att kurserna som man läser i programmet, liksom, att det är lätt att tillämpa dem på praktiken? Jo, tänket är ju absolut så. Just i den här praktikplatsen jag fick så jobbar vi mycket med andra ramverk. Men de sakerna vi gör här, det är ju minst lika användbart oavsett vilken typ av programmering man använder. Så definitivt. Men Paul, kan inte du berätta lite mer om vad det är för kurser man läser i utbildningen? Jo då. Man börjar med en programmeringsutbildning i C-sharp så att alla kommer på plan. Sen så läser man det som kallas för agil systemutveckling i team där man lär sig att driva projekt och lär sig att hämta in krav och omvandla de här kraven till kod. Sen kommer en kurs som heter objektorienterad programmering som är jätteviktig därför att C-sharp är ett så kallat objektorienterat språk och det gör det att man måste förstå hur objekt fungerar. I annat fall så kommer man inte kunna göra någonting mer avancerat. Man kan göra små enkla saker i C-sharp, men om man inte lär sig objektorienterad programmering så kommer man inte vidare. Eller vad säger du, Daniel? Jo, men definitivt. Det är... Annars så är man ju rätt låst. Ja. Det är väldigt svårt att bygga avancerade grejer om man inte kan vara objektorienterad. Ja. Och det är ju då första terminen. Sen lämnar vi minnet och vi lär oss databasutveckling och databasadministration. Därför att det är ändå så att det är i databaser som vi lagrar vår information idag. Det är olika typer av databaser. Vi lär oss SQL-databaser, men kunskaperna är applicerbara på alla möjliga typer av databaser. Sen lär vi oss avancerad .NET, där vi tar upp lite trådar. Vi tar upp det som kallas Entity Framework, som är ett på sätt och vis ett förenklat sätt att nå databaser, så man inte behöver lära sig SQL, utan man kan jobba mot databasen direkt. Och sen kör vi igång med webbutveckling, som är en frontend-kurs. Och det är ju kortfattat HTML, CSS och JavaScript. Och därefter så börjar vi på det som kallas för avancerad systemutveckling, ASP.NET. Och där lär vi oss bygga genererade webbsidor. Vi lär oss bygga API-er. Vi lär oss koppla samman våra program med andra system. Och vi avslutar sen med det som kallas för systemtestning för frontendutvecklare. Därför att idag så sitter man inte så mycket och debuggar, utan man har en planerad testningsprocess så att man redan från början vet vad det är man vill testa, så att man kan bekräfta att det här fungerar. Och när det är gjort så är det dags för LIA. Och då kommer det LIA-perioder och ett examensarbete. Så allt det, vad ska man säga, praktiska kommer till sist? Ja. Och det är väldigt bra att det är på det sättet. Det finns en del utbildningar inom programmering och systemutveckling som har LIA:n tidigt. Men då har eleverna helt enkelt för små kunskaper för att bidra på företaget. Och då kommer det en enorm stress och företaget undrar vad är det för fel på er. Så att istället så ser vi till att fylla på med ordentligt med teoretisk kunskap och för den delen praktiskt. Vi jobbar mycket med övningar innan man kommer ut. Precis, men sen när man väl är klar, vad är en typisk arbetsplats? Var kan man få jobb? Du kan få jobb på konsultföretag. Det är konsult- och bemanningsföretag är
den vanligaste typen av arbetsplats överlag. Och det beror på att vi har ett gäng större konsultföretag, större och mindre konsultföretag som levererar tjänst till dels jättestora organisationer som Hallandsregionen, Västra Götalandsregionen, Volvo, Ericsson och så vidare. Men man kan också, om man hellre vill, söka sig till mindre produktföretag där man jobbar med produktutveckling. Med produktutveckling, alltså man bygger ett specifikt system eller ett par specifika system som just det här företaget är bra på. Är det lätt att få jobb efter examen? Ja, nu är det ju covid. Men innan dess så var det väldigt lätt. Under förutsättning man hade kunskaperna. De företagen står ju verkligen och drar i eleverna. Precis, tack. En liten fråga till Daniel. Hur kom du på att söka den här utbildningen? Vad var det som lockade? Så jag brukar programmera på fritiden. Jag brukar göra Android-appar. Så det gled in på det ganska fint. Sen sökte jag på chatt i Chalmers också, men tyckte att en yrkesutbildning passar lite bättre. Får man lite mer, ja, kommer man ut sig snabbare och verkligen göra praktiska grejer. Är utbildningen som du förväntade dig, eller var det någonting som du blev lite förvånad över när du väl började läsa? Jag skulle säga att jag trodde det skulle vara lite mer vanliga tentor, lite mer att man skulle bara nöta information. Men alla bara uppgifter som betygen är baserat på är praktiska. Så man gör en uppgift och ska leverera någonting som funkar. Så det är, ja, mindre teoretiskt kan man tro det. Är utbildningen helt på svenska eller finns det även inslag av engelska? Hur är det uppdelat? Alltså, när vi är i skolan så är lärarna pratar svenska. Men all kurslitteratur är på engelska. Och vi använder även Pluralsight med videolektioner. De är också på engelska. Så det blir svårt om man inte kan engelska. Då får man fråga lärarna väldigt mycket. Okej. Men vad tycker du är det roligaste med utbildningen hittills? Roligast är, alltså jag tycker om att bygga grejer, att klura på problem. Så alla sådana saker är nice. Sen är det ju massa aktiviteter runt omkring också som var kul. Men det känns ju, det är inte riktigt utbildningar. Även om våra studentföreningar erbjuder ganska mycket roligt med det, de också. Precis. Jag tänker det här med att hitta praktikplats och så, var det svårt? Ja, det funkar bra för mig. Så jag fick från början 2 stycken praktikplatser. Men den ena var i flygindustrin. Och de fick till en liten svacka det senaste. Så jag blev av med den. Men då kunde jag bara hoppa in på den andra. Som jag också hade sökt och hade fått. Så för mig funkar det bra. Precis. Får man hjälp med att söka praktikplats från skolan? Ja, de gav oss en lista, kanske 20 stycken företag vi kunde söka. Och mata in massa ansökningar på dem. Och utöver det så kan man ju såklart söka själv. Men det var ett gäng som ändå inte lyckades få. Men de gav helt enkelt en praktikplats till dem där på slutet. Så det löste sig fint. Precis. Men en liten fråga till Paul här emellan. Vem skulle du säga att man ska vara som person för att passa för det här yrket? Man måste vilja bygga nya saker. Man behöver vilja rota i teknik. Man behöver tycka det är kul att söka efter information. Därför det gör vi väldigt, väldigt mycket. Det är Google Foo är någonting som vi pysslar med. Och man ska tycka det är roligt att kommunicera med sina kollegor. Därför att den här gamla bilden av programmerare som sitter i en källare och inte kommunicerar, den har försvunnit. Därför att idag så jobbar vi i team. Man ska vilja jobba med andra människor. Man ska vilja utveckla.
Man ska vilja göra nya saker. Och det finns en viss stressmoment i det. Men tycker man det är kul att göra nya saker så kan man komma väldigt långt. Tack. Vi har fått en fråga i chatten som lyder. Min sambo som nyss flyttat till Sverige fick veta att det skulle finnas en utbildning på engelska. Det stämmer alltså inte. Svar nej. Det är, utbildningen är på svenska, däremot så är i praktiken allt material på engelska. Och det går inte att växla fram och tillbaka mellan svenskan och engelskan, tyvärr. Nej, precis. Ska vi se. Vad, Daniel, vad skulle du säga att är det mest utmanande med den här utbildningen? Mest utmanande? Praktiken fick en ordentligt utmanande uppgift. Så jag skulle börja jobba med artificiell intelligens. Vilket jag tycker är klurigt. Så det blir lite annat, men det går att lösa. Man får dela in alla stora problem i mindre problem på ett strukturerat sätt. Och då att man ser igenom det. Problem. Lite förbi. Vad tycker du överlag om att plugga i Varberg? Det är ju smidigt. Jag bor ju här, så det är inga problem. Och campuset är ju mitt i centrala Varberg. Så nära till restauranger och allt det där. Så det är smidigt. Det passar mig perfekt. Och nu är det ju såklart lite andra tider, men vad tycker du om West och så? Studentföreningen, finns det mycket att göra? Vanligt, tycker jag. Absolut. Ja. Jag är själv, men jag är där. Jag är på att arrangera lite sportevenemang. Som jag gjorde. Till exempel så hade de surfing och fester såklart i massmängder. Popquiz och sådana saker. Så jag tycker de gör ett bra jobb. De verkar engagerade allihopa. Härligt. Då undrar jag, Paul, är det någonting du skulle vilja säga till de som funderar på att söka den här utbildningen? Är man intresserad av programmering? Är man intresserad av webb? Inte den grafiska delen, utan tekniken bakom. Och vill ha ett jobb som är utmanande och kreativ. Då är det definitivt rätt utbildning att söka. Det är som för mig så är det här en av de mest relevanta utbildningarna som jag har varit med om att köra de senaste par åren. Vad tycker du är mest spännande med det här yrket? Att det ändrar sig så mycket. Man kan söka sig till en och samma teknik om och om igen. Man kan också lära sig nya saker, nya tekniker, nya språk. Men som Daniel där som liksom, helt plötsligt sa, ja visst, AI. Det kan du massa om. Så det är just det här. Det finns alltid en utmaning. Det finns alltid någonting nytt bakom nästa krök. Det är någonting jag gillar med det här jobbet. Håller du med, Daniel? Ja, absolut. Det är alltid nya grejer. Man bara har ett stort intresse för att lära sig nytt. Så man ska utrevas. Om du, Daniel, skulle ge något tips till de som funderar på att söka men kanske är lite osäkra, vad skulle du säga då? Skulle jag säga? Ja, man kan ju alltid ge en chans. Se om man gillar det. Det hade ju en som gick här i början. Och så efter första månaden upptäckte han att det var inte mitt. Finns det andra utbildningar som man kan hoppa över på campus? Så det fungerar också. Är man osäker, kan man efter en månad kika om det finns något annat runt omkring. Det är ingen omöjlighet heller. Precis, så ge det en chans. Helt enkelt. Yes. Ja, och jag ska tillägga där att eftersom vi börjar med programmering ordentligt, det första vi gör, så får man väldigt snabbt reda på, är det här någonting jag tycker är kul? Är det här någonting jag har fallenhet för? Är det här någonting jag vill utveckla mig i? Så att man inte går en tvåårig utbildning och sen inser att jag hatar detta och jag vill inte, utan
Man får en tydlig bild av vad det är man kommer göra redan de första par månaderna. Precis. Och du har ju jobbat inom det här också, så du vet ju också säkert precis vad som kommer att förväntas när man väl kommer ut i det riktiga livet sen och ska arbeta och så. Det förväntas ganska stor självständighet och att man ställer mycket frågor, men också att man är beredd att ta reda på saker och ting innan man ställer frågor. Kollegorna blir vansinniga om man ställer frågor på sånt som man lika gärna kunde ha googlat. Vad ska jag göra här? Vad ska jag göra här? Vad ska jag göra här? Det är ingen som gör en glad. Utan man måste vilja söka efter information själv också. Men när man gör det så får man väldigt mycket stöd av kollegorna. Ja. Jag tänkte bara fråga om ni har någonting mer som ni skulle vilja tillägga som kanske inte har tagits upp. Jo, jag skulle vilja ta en grej och det bygger egentligen vidare på det Daniel har gjort här. För du kör ju AI just nu. Yes. På din VIA. Mm. Det är så här, när vi lär oss programmera, när vi lär oss vissa tankesätt, vissa arbetssätt med större så kallade ramverk, alltså programbibliotek, så kan man relativt lätt byta språk. Det är förhållandevis lätt att hoppa över till exempel Java om man skulle vilja. Så att, men även andra språk går att hoppa över till. Så man är inte låst bara för att den här utbildningen är .NET. Så är man inte låst. Utan de flesta av oss kommer under en programmerarkarriär jobba med flera språk i flera miljöer och med flera verktyg. Och det får man vara beredd på. Och du Daniel, har du någonting som du vill tillägga? Jag tror ni får ting med ganska bra. Det är så som jag tänker på. Härligt. Då har inte jag några fler frågor just nu. Så jag får tacka så jättemycket för alla som kom och lyssnade. Och till er, Paul och Daniel. Och så kan ni skriva era frågor om ni har någonting mer ni undrar över angående utbildningen, så finns mejluppgifterna i chatten. Så det är bara att skicka iväg ett mejl så ska ni nog få svar på det ni undrar. Tack så jättemycket!